12.41 för en klient då, så har vi A där. 4x upphöjt till 2, så tar jag med 4x, adderar med 1, dividerat med 5x, subtraherar med 10x upphöjt till 2. Så den här är kvadreringsregel omvänt, så har vi 2x, adderar med 1. Sen har vi 2x, adderar med 1, dividerar med. Gemensam faktor på den här är 5. Men jag vill göra ordning så att min x ska vara där. Så jag kan göra, jag kan göra först så här. Så har jag 5. Det här 5. 5x. Låt. Så har vi 1 subtraherat med 2x. Och sen gör vi ordning på den. Vi har 2x är där med 1. Sen 2x adderar med 1. Nej, förlåt. Det är jag som jag krånglar till. Den här är inte addition. Det är subtraktion emellan där ju. Så det måste vara subtraherar med 1 istället. Subtraherar med 1. Subtraherar med 1. Sen om jag tar minus 5x den här gången istället, så får jag 2x här. Därför det är negativ och negativ blir positiv. Och sen får jag minus 1 där. Då har jag den här. Är lika med 1. Så har jag 2x. Subtraherar med 1. Dividerat med 5x. Men jag kan skriva negativ där emellan. Så att allting här blir befriat på något sätt. Men jag kan även multiplicera in negativ. Så negativ multiplicerar med 2x, så får jag negativ 2x. Sen negativ och negativ blir det positiv. Så kan jag använda n minus 2x istället. Dividerat med 5x. Skriver man på det här sättet, det är också okej. Men det finns lärare, några lärare som är lite petnoga. Jag kan skriva på det här sättet så att ni ser. Så negativ. Negativ multiplicerar med 2x är negativ 2x. Varför gjorde jag här? För att jag vill inte ha negativ som första tal. Det är meningen. Så att undvika på något sätt att negativ som den talet som man ser först. Jag ska se vad säger de i eran 1241. Då så. Då har de skrivit på det här sättet. Ska vi titta på B. Vi säger den. 41. Då har vi 2x upphöjt till 3. Subtraherar med 8x. Dividerat med 4x. Upphöjt till 2. Subtraherar med 2x upphöjt till 3. Här kan jag dividera. Jag kan ha gemensam faktor som är negativ 2x. Så har jag 4 då. Som du ser här. 4 blir det positiv. Och den här blir negativ. Så blir det negativ minus x upphöjt till 2. Och den här så har jag 2x upphöjt till 2 som är gemensam. Så har jag 2. Minus x. Som är kvar. 2 gånger 2x upphöjt till 2 multiplicerar med 2 är 4x upphöjt till 2. 2x upphöjt till 2 multiplicerar med negativ x är negativ 2x upphöjt till 3. Och då den här är konjugat. Så har jag negativ 2x omvänd. Så har jag 2 subtraherat med x. 2 adderat med x. Dividerat med 2x upphöjt till 2. Subtraherar, multiplicerar med 2. Subtraherar med x i parentes. Den här blir 1. Som ni ser nu så har jag 2 dividerat med 2. Är 1 också. Där. Och sen x dividerat med x där någonstans. Vi kan kanske skriva här x dividerat med. X upphöjt till 2 blir x multiplicerat med x. Så den här
blir 1 också. Så har vi negativ 1 där med x. Jag tänkte väl att någonting är inte stämmer. Jag tittade på facit. Så det här är inte b. Det här är c. För första början. C. Sen ser jag att jag har lite till här. Så har jag 2x. 2 där med x. Det är inte bara det. Nu kan jag kanske här. Förlåt. Jag ska göra allting här först. Svara för tydliga. Negativ 1. Här har jag 2 där med x. Så. Då har jag negativ där. Så har jag x där med 2. Dividera med x. Där finns det facit. Är en facit. Hoppas att jag krånglade inte för mycket för den. Ska vi titta på b istället nu då? Där b. B där. Jag fixade lite till. Och nu börjar vi b här på den här sidan istället så att det blir lättare för er att se. Det står 12. Så drar med. Vad blir det? 2x. I parentes i kvadrat. Dividerat med x upp till 2. Så tar jag med 12x. Och därmed 36. Om vi ska titta på den här då. Det blir så här. 12. Så tar jag med 2x. Och sen så här. 12. Så tar jag med 2x. Sen tittar vi. På den här då. Kan vi byta den här egentligen. Så har vi 36. Så tar jag 12x. Adderat med. X upp till 2. Det kan vi göra. Då har vi. På den här. 12. Och 2 har vi. 2 där. Så har vi. 6 subtraherar med x. Och sen har vi fortfarande 12 subtraherar med 2x. Kan göra det nästa senare. Men den här bara för en av dem. Så har vi 6 subtraherar med x. Där är kvadrat. Kvadreringsregeln är omvänd. Subtraherar med, jag multiplicerar med 6 subtraherar med x. Så har vi den här nu då. Ah, det går också. Den här blir 1. Så har jag 2. Multiplicerar med. Den här kan jag göra en gång till. 2. Inte en gång till. Men det kan faktorisera det också. 6 subtraherar med x. Dividerar med 6 subtraherar med x. Grupperar den. Så har jag bara 4 kvar. Det var lite knepigt den där. Ska vi titta på 5, D. Säger D. 1 minus x upp till 2. Dividerar med. N x istället. X subtraherad med 1. I parentes i kvadrat. Den här kan jag bryta ut negativ 1. Så har jag negativ. Har jag x upp till 2. Så tar jag med 1 istället. Dividerat med x så tar jag med 1. Så har vi negativ. X adderar med 1. X så tar jag med 1. Det här är kvadrat. Så det, den här är kvadrat så har jag 2 stycken sådana. Dividerat med x subtraherar med 1 i parentes. Multiplicerar med x subtraherar med 1 i parentes. Så den här blir 1. Så har vi negativ. X adderar med 1. Dividerat med x subtraherar med 1. I eran bok. Vi kan nästan säkert att det blir så här.
x är där med 1. Så sen multiplicerar de den och den. Så blir vi positiv 1. Negativ och negativ blir positiv 1. Och sen negativ och positiv blir negativ x. Jag är nästan säker så att det blir svar. Varför inte där uppe? Därför det är redan positiva. Man behöver inte multiplicera in därför de är redan positiva. Här nere istället blir det negativa. En av dem är negativ. Jo, det var den som jag sa. Mm.